Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny Kaja-video. Idag ska vi prata om deras sommarkollektion. Och de har bland annat släppt nya penslar. Jag har köpt hela kollektionen för övrigt. De har släppt nya ögonskuggspenslar. De har släppt en styck necessär och en styck tote bag. Alltså en tygkasse helt enkelt. Sedan har de släppt två stycken multi-use paletter. Det är en light medium och en medium deep som vi ska rycka in i. De har också för första gången släppt en lip oil, som alltså är ett hybrid mellan en vårdande produkt och ett läppglans. De här tror jag på sjukt mycket. Och de har även släppt fem stycken nya läppstift. Så vi har en hel del att prata om idag. Allt smink som jag pratar om, inklusive penslarna, hela sommarkollektionen alltså, kan ni vinna i den här videon och på min Instagram. Det ni behöver göra är att prenumerera på YouTube och följa mig på Instagram. Allting kommer vara länkat här nere så att ni kan tävla. Men det är väldigt, väldigt simpelt. Jag hoppas att ni kommer gilla den här videon, för nu dyker vi in. Vi kan ju få undan de stora sakerna först. Först så har de släppt en liten tote bag, och jag har ju då beställt allting till er och allting till mig. Och då fanns det som kit att köpa, och då ingick den här i en utav kitten, en tote bag. Den är ganska snygg, för den är inte så lång som alla andra tote bags är, utan den är istället ganska bred. Så jag gillar den här jättemycket, jag tror faktiskt att jag kommer använda den en hel del. Den lägger vi på marken så länge. Sen har de släppt den här helt sjukt fina necessären. Och den här är verkligen så fin. Jag har en väldigt, väldigt liknande necessär som jag har fått ifrån ett pressutskick av Sandy Riley, som jag använder väldigt mycket. Men jag gillar de här, vad ska man säga, hårda, kolla, liksom hårda, ja, jag gillar den jättemycket i alla fall. Jag är jätteglad att de inte har en spegel här i, utan att det är ett fack istället som man kan lägga grejer, för jag skulle aldrig använda spegeln i en sån här. Så super super nice. Så den plockar vi också undan, kommer vi givetvis inte testa på något sätt idag. Men jag är very exciting. Jag vet inte ens var vi ska börja, men vi får väl börja med de här små paletterna då, helt enkelt. Det finns alltså två stycken olika, jag har inte så mycket som öppnat dessa än. Det finns, de heter alltså Summer Multi Juice Palette Light till Medium. Och oj oj oj, åh, den är så fin. Så här ser alltså Light till Medium ut, och den är verkligen så himla fin. Det är skimriga och matta bronzers, en matt highlighter, två skimriga highlighter och två rouge. Oj så fin. Jag kunde alltså inte hålla mig från att köpa medium också. Jag vill att ni ska få se dem. Det här är Summer Multi-Use Palette i Medium to Deep Palette. Och den ser då ut så här. Den är lite, alltså den är inte jättemycket mörkare om jag ska vara ärlig. När någonting har deep i namnet. Den här kommer jag definitivt att kunna använda. Är det inte riktigt alla färger kanske, men definitely a lot of them. Så jag tänker att vi helt enkelt börjar med de här produkterna på ansiktet. Okej, sånt här är svårare än vad man tror, men nu har jag gjort ett försök att swatcha lite grann. De fyra första här borta, det är paletten Sassy, som är deras första ansiktspalettsläpp. Sedan här har vi hela vägen till highlighter nummer två här borta, den ljusa paletten. Där ser ni då den skimriga bronsen, matta bronsen, och så fortsätter det då hela vägen till highlighten. Sedan har ni mediumpaletten, och som ni ser är liksom inte djupheten speciellt mycket djupare i, jag hoppas att ni ser relativt bra, så är inte djupheten speciellt mycket djupare i mediumpaletten, eller medium deep till light medium. Men de är jättefina, och de swatchar jättefint, och de swatchar mycket mycket mjukare och finare än Sassy paletten här borta. Med det sagt så är ju den typ ett år gammal eller så, så det får man ju såklart ta i räkningarna, men ni ser ju skimret här borta på handen med highlighten. Så himla fina! Okej, så låt oss ta en stor fluffig pensel. Det här är en av mina absoluta favoriter, det är från Hiccup. Och sen tror jag att jag tar den här matta bronsen i light. Och den här heter helt enkelt matte bronzer. Den är väldigt, väldigt mjuk. Alltså jag har ju jämfört den här mot givetvis original. Jag har bara den ljusaste i original ansiktspaletterna. De här är inte fantastiska. Så jag är taggad att se vad de har uppdaterat den här formulan, eller om den är samma. Nu ska vi se. Jag har en ganska dewy bas på mig idag, så att jag får vara lite, lite försiktig. Jag kan gissa, och jag gissar direkt rätt. Och det är inte samma formula, det kan jag säga direkt. Men jag kan gissa att de här är ganska pigmenterade. Och jag gissar rätt. Jag är lite varm i pannan nu, så jag ska definitivt vara försiktig på Das Svettos
nackdelen med att jobba under sommaren, hörni, men kolla. Okej. Okay. I light medium kittet, perfekt. Perfekt bronzer på min uton. Det kan man ju inte förneka. Den slår upp ganska mycket. Alltså det gör det verkligen i den här pärnen. Så man får definitivt vara lite försiktig. Och kolla. Oh, it's very pigmented. It's fine. We'll work it out. Den bländar väldigt fint faktiskt. Det måste jag säga. Bländar inte perfekt. Trots att den här färgen är otroligt bra på mig. Se till att få upp hela vägen upp i hårfästet så att ni inte har en vit kant. Nu kommer jag ju släppa ner min lugg här sen, men just nu så gör jag ju inte det. Även om det är puder, när jag tycker att det är lite svårbländat, i det här fallet så är det nog mest svårbländat för att göra lite varm i pannan. Då går jag alltid över med min svamp, som jag har applicerat min foundation med. Men alltså den här bronsen är jättefin. Jättefin. Jag kan säga direkt, out of the box, utan att testa någonting mer, att jag föredrar ensam singelbronserna. De är ju vansinnigt fina, för att jag gillar också det lite mer lågpigmenterade när det kommer ett solpuder och rouge och så, för det är mycket lättare att bygga upp en produkt än att bygga ner dem, om ni förstår. But I really like it so far. Slår upp väldigt, väldigt mycket så man får blåsa av lite mellanåt. Jag vill ju givetvis använda någonting i medium-kittet också, och highlighterna är out of this question. Jag tänker att vi kan använda den här lite mer på ögonen sen. För det är multi-use paletter. Det är inte till för bara ansiktet, utan de funkar tydligen jättefint även på ögonen. Så vi ska få se vad vi hittar på där. Men jag gillar den här typen av ton på ett rouge, som är lite rosigt men ändå bronsigt. Så den tänker jag att vi tar på en rouge pensel. Den här är ifrån Spectrum. Och det är alltså matte pink. Jag vet inte varför den här heter matte pink, för den är inte pink. I det medium-kittet, oj oj oj. Passar min så här rosiga klänning otroligt bra. Okej, jag älskade det här rouget. Nu har jag bara varit på de matta produkterna. Jag tänker att vi ska layera lite grann. Alltså att det blir lite lager på lager. Men också jättefin, men de är extremt pigmenterade. Nu är det här, det får man ha i beräkningen, det mörkare kittet. Vilket är ju också såklart att det ska vara mer pigmenterat, för det ska passa en mörkare hudton. Men det bländar jättefint, det gör det. Det är verkligen inte samma som i ansiktspaletterna. Alltså det var inget dåligt, alltså ansiktspaletterna är inte dåliga, men dåligt balanserade färger, och de är ganska, de är för pigmenterade att de går typ inte att jobba med, för de är så fläckiga. Men alltså de här två ihop bara, rouget och bronsen, 10 av 10, det här skulle jag kunna ha som rouge och bronzerbas vilken dag som helst. But we are not done yet, utan jag tar samma pensel. Och sen tar jag lite grann utav Shimmer Pink som är i det ljusa kittet. Jag vill även se hur skimriga de är. Och den här kommer jag fokusera på mina kinder. Och göra som en effekt av att jag ger fokus här och jobbar in i den andra. Fin lyster, inget glitter. Det står ju ändå att det är ett shimmer. Men det verkar inte vara något glitter, utan det är mer... Nu blir det sådär mycket rouge igen, men ni tycker ju om det så jag ska inte gnälla. Mm, det ger en väldigt, väldigt fin, schysst, naturlig finish på de här skimriga. De är inte tvär glittriga liksom. Jag tar en helt ren pensel bara. Men alltså, ursäkta. Jag ser så fräsch ut. So far, so good. Vi ska ju som sagt använda dem här lite på ögonen också, men det här ser så bra ut. Jag är väldigt taggad, måste jag säga. I'm very excited. Sen tar jag samma, det här är en Spectrum från Spectrum-kollektionen med KJH också, Kate Jane Huth. Och sen ska vi testa Summer Highlight och Golden Highlight, men jag kommer att ta Summer Highlight och lite grann bara av Golden. Oj, oj, oj. Åh, Kaja gör mig inte besviken idag heller. Kolla, åh jävlar. Okej. Jag bara, let's take some highlighter. Ja, inte lite eller, kolla. Jag bara duttar det här lite. I am very impressed. Jag gillar att dra fram den ganska långt, för jag gillar den här effekten. Men det blir väldigt mycket highlighter. Det är ingen highlighter for the faint of heart, kan jag säga. Det här är ingen typ av mjuk liten highlight som kommer passa alla, utan det här är de som älskar en strong highlight. Och det gör verkligen inte alla. Det är helt okej. Ni får tycka om, jag tar den där rena penseln igen. Ni får tycka om precis så stark och svag highlighter som ni vill, men jag gillar det.
kolla bara. Det är väldigt, väldigt Bianca som gillar väldigt mycket highlighter. Och den ser sjukt nice ut. Alltså, okej. Okay. Hittills så är de magnifika. De här små Summer Multi-Use. Bronsen är en perfekt brons för mig. Jag skulle vilja testa den andra bronsen också. Men jag är så varm i pannan. Ska se om jag kan svepa bort lite. Jag vill se lite hur tonskillnaden är. Om ni tittar på dem så här så är den här ganska mycket ljusare än den, eller vad heter det, ganska mycket varmare än den skimriga bronsen. Jag slår av lite grann. Håller mig borta ifrån kontorområdet här. Här vill jag gärna att det ska vara matt. Ja, den är definitivt betydligt mer neutral. Den skimriga. Medan den matta bronsen i det ljusa kittet är väldigt, väldigt varmt. Jag har ju pratat lite om färgerna med er, men den delen har jag liksom spelat in efter det här. Ja, jag vet inte. Jag gillar verkligen, eller alltså den är fin, den är jättefin. Men jag föredrar den matta för den var så jädrans fin på min hudfärg. Och min, alltså tonen i min hud, inte mörkhetsläget, eller ja, det också, men verkligen tonen i huden. Åh. I like it a lot, hörni. Innan vi börjar med ögonen så kommer jag bara ta Kajas setting spray, That Dewy Look, och mista lite. Nu ska vi då, när vi hoppar över till ögonen då, öppna deras ögonskuggspenslar. Och ni får ju se det här inklippt givetvis, men det första är nummer 18 som är en platt men fluffig pensel. Handtagen är ganska korta, jag har inte testat ögonskuggspenslar från Kaja innan, utan jag har bara testat ansiktspenslar. Superfina, supersnygga, men ganska lätta. Jag föredrar en lite tyngre skaft. Men det var alltså nummer 18 och det är en typ av pensel som jag verkligen älskar. Sedan har vi en pencil brush och det är E16 som är perfekt om man vill sota lite. Den här tror jag på ordentligt mycket. Sedan har jag E19, nu ska vi se här. Och den är som den första, platt men fluffig fast större då. Perfekt till ögonskugga. Det här är två typer av pensel, 18 och 19, som jag använder every time I do my makeup. Sen har vi E15. Och den är stor, den här är bra för att sätta ögonskuggsbas. Det här kan man till och med använda som highlighter och så. Den här är riktigt nice och det är alltså E15. Den är väldigt stor som sagt, men perfekt för att packa på locket. Sen har vi E17 som är en snedskuren pensel som kommer bli perfekt till den typen av look som jag tänkte att vi skulle använda idag, och det är ju en sotad liner. I love it. Sedan har vi E14 som är en mindre rund fluffig pensel. Det här är ett exemplariskt bra. Det enda jag saknar i den här i det här kittet är egentligen en platt pensel som jag kan, alltså typ en sån här som jag kan använda för att packa på skugga, ögonskuggsbas etc. But I do like this. Det här kan bli bra. Det här kan bli riktigt bra. Okej, så först så tar jag E15 som är den här större då och tar perfecting på locket. Det här är en typ av basskugga tänker jag, som ska ligga på hela mitt ögonlock och upp i mitt crease. Jag kommer inte, den är lite för mörk för min hudton. Jag har ingen ögonskuggsbas på mig för övrigt, utan jag har bara min foundation, och foundationen som jag hade på mig, det var det enda jag hade på ansiktet innan vi började. Det är serumfoundationen ifrån Clinique. Jag är som sagt inte ett så big fan utav Kajas foundation tyvärr. Passar inte på min hud, allt kan inte passa, men det finns en video på det. Så därför använder jag Clinique idag. Supermjuk pensel kan jag säga. Men jag drar upp den egentligen hela vägen på hela mitt rörliga lock. Alltså den delen som rör sig när jag tittar, flämtar, skrattar etc. Superfin basskugga. Sedan kommer jag hoppa över till den mörka paletten. Och nu kommer jag direkt gå in i den mörkaste färgen här. Det här är Matte Chocolate. Oh, I'm a little bit excited. Och sen kommer jag att sota en liten liner här nu. Nu hoppas jag att det inte ramlar ner för mycket ögonskugga. För jag har inte satt mina underögon ingenting. Utan jag hade bara Clinique Foundation på mig innan puderprodukterna jag placerade tidigare. Jag packar på ganska starkt utav den här mörka gröna. Nu är jag på en annan video i huvudet.
Jag suddar på ganska skarpt utav den mörka ytterkant. Älskar penseln. Jag gillar inte att de är så korta. Ser ni att det tar slut där jag håller den? Nu håller jag den exakt som jag skulle ha hållit den. Och då tar den slut lite så att den kan glida lite. Jag hade velat ha den bara, jag kan inte hålla längre upp för då kommer jag vara för nära den och får inte det här flowiga. Och jag, nu sitter den i min hand om ni ser och inte över den. Jag hade gärna sett att den var bara en centimeter längre, men jag tror att det är otroligt mycket personlig preferens. Jag har kompisar som är makeupartister och kompisar som inte är det, som bara gillar smink som många utav er. Eller bara sminka sig till vardags, precis som många utav er. Och de gillar en kortare pensel, men jag hade gärna sett att den var lite, lite längre. Den mörka i den här är inte jättemörk. Alltså det, jag skulle kalla det här, den heter ju matte chocolate, den är i en medium och deep palett. Jag hade kallat den en medium brun om jag hade gjort min egen ögonskuggspalett eller, ja men ni förstår. Jag hade inte haft den i en deep palett. Till ansiktet kanske, till en medium. Sedan så tar jag en av de här andra, jag tar den här fluffiga penseln. Som då heter F14 och går bara kantigt. Jag har ingen additional skugga på liksom penseln. Jag mycket upp den här, den bländar otroligt fint. Det måste jag verkligen säga direkt. Mjuknar upp väldigt, väldigt fint, väldigt, väldigt enkelt. Det här är ju en typ av ögonskuggsluck som vi ofta tycker är väldigt fint att ha själva. Super, super fin skugga, superfina penslar hittills. Ingenting out of the ordinary. Jag tar den mindre av de två platta men fluffiga, eller vad man ska säga. Det är 18, F18. Sedan kommer jag att ta perfecting-skuggan i den här då, som ska vara som en setting. Och jag, nej, vet du vad? Jag kommer blanda matte bronze i den och perfecting. Och blanda den här över, nu ska vi se. Alltså jag tar lite utav varje så här. Och blända precis över den här. Jag fokuserar inte den här skuggan alldeles för långt in, utan jag lämnar ett litet, litet glapp för att jag tänkte att vi skulle lägga lite, lite skimmer längst in. Okej, de här skuggorna bländar faktiskt jättefint. Jag är egentligen inte världens största fan utav multiprodukter. Som makeupartist, ja, när jag gör den här typen utav looks. Men som makeup-entusiast här hemma i mitt vardagsrum så gillar jag egentligen inte multiprodukter, för att det är svårt att få till de perfekta nyanserna och en balanserad palett både för ansiktet, för att hudtonen ska poppa och att ögonen ska göra det. Med det sagt så vet jag att ni är väldigt många som gillar det här lite mjukare. Otroligt fint. Jag tar samma pensel som inte har någon produkt, eller den har lite produkt från att jag satte locket. Ska bara se till att det inte går för långt upp. Så att det håller sig lite ner. Jag vill inte att det ska vara alldeles, alldeles för djupt. Jag tar penselbrushen. Jag är van att göra mina ögon innan basen. Så jag brukar göra mina underögon sen. Men nu kan jag givetvis göra det direkt. Och nu tar jag då bara den här. Som heter matte bronze i medium-kittet. Och sotar under ögat. Och jag går lite mer än halvvägs. Och sotar in den i eyeliner så här underifrån. Och det är bara för att jag ska få en... Det ska cirkulera in i mitt öga lite. Och sota in i eyelinern från översidan givetvis. På min ögonform så vill jag ha ganska tungt i ytterkant och uppe. För när jag sen sätter på mina fransar eller mascara eller vad man nu väljer att ha. Då blir mitt topplock ganska tungt även om jag har mycket område. Det är väldigt individuellt. Men de här bruna skuggorna som är då bronservatterna eller färgerna i de båda paletterna. Jättefina. Jag hade absolut tyckt... Att jag är helt övertygad om att Bianca till exempel använder medium kit och inte det ljusa eller kanske kombinerar dem. Och hon är inte jättemörk, jag hade gärna sett ett mörkare variant också. Just för att det är ett ganska stort hopp. Jag förstår att man inte kan göra allting right out the bat, men Kaja går väldigt bra. Jag hade gärna sett en mörkare variant av det, måste jag verkligen säga. Jag ska testa en av de mörka. Nu tar jag en platt pensel här, eller den här platt fluffiga som jag pratade om, F19. Och den ljusare skimret i mediumpaletten. Och lägger golden highlightet. Ah, är det samma? Okej, okay, golden highlight finns i båda då. Jag tar den här bara och lägger... Jag gör det med en fluffig pensel för att det inte ska bli för markant. Jag lägger den i mitt inner corner.
och jobbade bara lite in. Jag stör inte den matta delen, det är därför jag lämnade lite här inne, utan jag så och bara fjädrar ut den så att det inte blir ett svart hål, eller vad man ska säga, här inne. Men jag vill också att det ska, det är ju sommar, eller hur? Vi gillar skimmer, vi gillar glow. Så himla fin. Okej, de här highlighterna är verkligen vansinnigt fina. Det måste man ju göra. Jag tror att jag tar jättelite också utav den ljusaste som jag... Nu slängde jag iväg kartongerna på marken. Den ljusaste som jag har på ansiktet här, ifrån den ljusa, den lägger jag bara lite uppe på precis i inner cornet, så att det inte ser ut som att jag är trött, utan pigg. Vi bara öppnar lite till. Oh, I really like it. Okej. Jag är över, alltså de här är jättefina, båda paletterna är jättefina. Ögonskuggpenslarna är också över förväntan faktiskt. De här är också jättefina. Generellt super, jag vet inte, jag har inte någonting att klaga på förutom färgvalet där. Förutom då kanske priset. Ögonskuggpenslarna tycker jag är fullkomligt rimligt pris. Fina också, ett jättetrevligt kit. Speciellt om man inte har så mycket ögonskuggpenslar, så är det här ett jättebra alternativ att införskaffa sig. Det blir jättekul för den personen som vinner tävlingen. Men de här kostar 695 kronor. Och det är väldigt mycket. Det är i slutändan en multifunktionell palett. Absolut. Men det är väldigt, väldigt mycket för en... I slutändan en stor ansiktspalett att betala 700 kronor för. Det är dyrare än de flesta märkena i Sverige. Det är klart att det finns några riktiga lyxmärken, men det är verkligen i överkant. Så jag kan inte avgöra om jag tycker att det är värt det. Jag spenderar mer pengar på skönhet än någonting annat. Och jag tycker att det är värt det så länge jag tycker om dem. Och jag tycker att de här är jättefina, men de är ju också bara fina. Dock kommer jag antagligen använda dem betydligt mer än vad jag har använt mitt ansiktskit. För den här, alltså jag har ändå använt den här en hel del, men den här liksom, det här tror jag mer på i så fall. Vi får se. Jag sätter på mig ett par, jag kommer prata om det här i slutet givetvis, men jag sätter på mig ett par lösa konferenser bara som jag alltid har på mig. Och sen ska vi swatcha som lipstick. Så, nu har jag satt på mig fransar och oh my god, alltså det här är så fint, min bas är så fin. Nu har jag tittat riktigt nära också. Allting är verkligen 100% fint. Nu ska vi testa läppoljorna och de är jag så taggade på. Jag tänker att vi testar läppoljorna för sig, för sen kanske mina läppar kommer vara lite stainade av läppstiften, tänker jag. Och sen kan vi lägga en läppolja över ett läppstift. Det här är alltså VK som jag tänker börja med. Det här är VK Lip Oil som är den lite mer, vad ska man säga, bronsiga varianten. Det är samma fina komponent som det är i läppglansen och samma fantastiskt värdelösa applikator. Och det har ni hört att jag inte gillar. Med det sagt så är det inte en dealbreaker för mig, men det är ingenting som jag älskar. Nu testar vi den här. Åh. Okej. Okay. Det känns så bra. Det är så lite färg. Jag trodde ändå att det skulle vara mer färg. Men det är det inte. Lite mintiga, men absolut inte stickiga. Svårt att säga om de är återfuktande. Lite skimmer. Kommer säkert att vara återfuktande. Det här är alltså VK Lip Oil. Alltså den känns så himla skön. Det gör den verkligen. Men jättesvårt att säga om någonting egentligen. Mer än att den ser jättefin ut. Väldigt mycket mer lågpigmenterad än vad jag trodde att den skulle vara. Jag trodde att den skulle ha mer färg faktiskt. Men vi går vidare med läppolja nummer 2. Och det här är alltså Juicy Lip Oil. Och det här är då den som är mer rosa. Och jag tror att det här kommer vara den som jag tycker mest om. Den här har inget glitter i sig. VK hade lite skimmer. Den här har bara glans. Den här kommer att bli en favo. Alltså de känns så himla sköna. Det påminner mig otroligt mycket om någonting, men jag kan inte riktigt svara på vad det är. Det här är som, alltså den har säkert en lite rosa tint och jag har inte jättepigmenterade läppar. Men den är bara genomskinlig. Alltså den är jättefin verkligen. Men den är bara genomskinlig. Ja. Jättebekväm dock. Alla plus som jag kan ge den vid ett första intryck. Sen ska vi då hoppa i de här 5 stycken läppstiften. Och det här är då alltså deras Splendor Series. Och det är läppstift helt enkelt. De har medium täckande. Nu ska vi se.
återfuktar läppstiften med en hint av tint och är har SPF 15. Det är väldigt bra också. Ja, alltså det är SPF 15, det är 5 stycken, låt oss testa. Jag tar dem bara en efter en och så får vi se vad det blir utav det. Det första jag kommer testa här är Splendor Series i färgen Cheek. Och de här komponenterna är lika lyxiga och snygga som läppbalsamet. Det här är alltså den första färgen som heter Cheek och, eller Cheek, jag vet inte riktigt hur man säger det, Cheek tror jag. Och den här är så fin, den här hade jag kunnat ta till det här perfekt. I love it, super super fint. Har ingenting att säga mer än att det är otroligt glansigt och otroligt återfuktande. Det kan jag känna direkt som har så otroligt torra läppar. Och superfint verkligen. Really nice color as well. Det här tror jag verkligen är en varm fin nude som väldigt många kommer kommit igång. Sen har vi Britney's Fave som har blivit en jättefavorit hos jättemånga. Och den är typ lite mer dusty pink eller mauve. Ah, ja. Den blev väldigt klar på mig, den här skulle jag tycka om. Okej. Okay. Inte Britney's Fave längre. Maggie's Fave. Super, ni kanske vill se den så här. Super, super fin färg. Hade också passat till den här sminkningen perfekt. Jag tror att, alltså, just med läppstiften så känns det som att alla 5 är väldigt universella som skulle passa otroligt många människor. Jag chockade över hur otroligt lätta de är på huden. Det här är verkligen en typ av läppstiftsformula som jag tror att jag verkligen skulle tycka om. Väldigt, väldigt fin färg i alla fall. Vi kör nästa på en gång. Nästa färg är färgen Date Night. Kan det vara så att den här är lite mörkare? Du vet, jag kommer inte ens ihåg hur de här färgerna såg ut. Oh ja, yeah, it's a little bit darker. Och med ett little bit så är den inte jättemörk. Åh. Oh. Neutral brun. Åh. Oh. Den här kommer att bli en vinnare av så många utav. Gud, det är så varmt här. Mitt hår smälter, jag smälter. Den här är verkligen så himla fin date night alltså. Mörk, fin. Väldigt, väldigt sexig. Mm. I like this a lot. Alltså alla 3 hittills känns jätte, jättefina. Och det vet ni om ni har hängt här på kanalen ett tag. Att när jag testar flera läppstift i rad så brukar inte alla gå ihop. Verkligen inte. Men de här är jättefina allihopa. Sen tar vi 90s vibe. Kan den här vara lite ljus då kanske eftersom den heter 90s vibe. Åh, fy. Okej. Det här kommer inte gå hem hos mig. Jättevarm. Och väldigt ljus. Den här behöver man ju läppen under. Jag kan tänka mig, jag har en av mina favoritläpphänder, den här köpte jag faktiskt om nu. Också, det här är Sonoran ifrån Kaja. Den är supertrevlig, den hade varit jättefin under eller till den här. Ni ska få se hur den ser ut. Snacka om en 90s vibe. Ooh! Den är väldigt, väldigt ljus. Om ni är typen som gillar att köra med en mörkare läpppenna och sedan köra ljusare i mitten eller på läppen, då kommer ni älska den här för det är verkligen en 90s vibe. I am never gonna use that ever again. I'm just saying. Nej, aldrig någonsin alltså. Sen är det den sista och det här är Adore You. Och någonstans i mitt huvud så känns det som att det här var Biancas favorit. Det stämmer kanske inte. Jag kanske hittar på, men Adore You har jag, det känner jag igen. Ja, jag tror att det kan vara så. Oj, vad fin. Den här är också väldigt ljus. Okej, de 3 första som jag testade gillar jag bäst. På mig, jag blir lite... Nu, notera att det här är utan läppen och ingenting. Så det får man ju verkligen ta in consideration. Men det här blir liksom lite ljus. Mina läppar försvinner liksom lite här. Frågan är om man skulle blanda ihop den kanske med... Jag vet inte, Chick kanske. Jag ska testa lite, men det här var så Adore You på egen hand. Nu tar jag lite av Chick i ytterkanten av mina läppar. Redan där blir det ju betydligt bättre. Den där gillar jag ganska mycket. Jag ska testa att lägga en läppolja på. Jag tar VK. Och ser hur... Ah. Alltså det är ju jättefint, men jag gillade inte Adore You så mycket. Adore You och 90s vibe är inte mina vibes. Jag ska sätta på mig ett utav läppstiften som jag tyckte bäst om. Och sedan ska vi prata om den här kollektionen i sin helhet.
Det blev på läpparna Britney Swave och sen toppade jag med läppoljan som heter Juicy Lip Oil. De här läppoljorna, de kommer att gå very very warm at my place. Alltså jag gillar verkligen den här kollektionen. Det här måste vara den bästa kollektionen som Kaja har släppt och på otroligt länge. Jag gillar verkligen formulan på läppstiften, det kan jag säga direkt utan att ha haft dem på mig. Samma sak med läppoljorna, jag testar så pass mycket läppprodukter att det kan jag säga med hel säkerhet. Angående ansiktspaletterna eller multiljuspaletterna så tycker jag att de är mycket, mycket, mycket finare än de gamla. Mycket fina komponenter, jag hade önskat en mörkare. Men överlag så är det här en av de bästa kollektionerna som Kaja har släppt, om inte den bästa. Det måste jag verkligen säga. Superkul med penslarna också, att de är så bra. Fin necessär, kul med totebaggen. I really like it, det måste jag säga. Jag hoppas att ni också har gillat den här lilla videon. Glöm inte bort att prenumerera och tävla givetvis, för att jag vill så gärna att du ska vara kvar här på min kanal och ha chansen att vinna alla de här grejerna. Och jag kommer som sagt länka allting här nedanför och i kommentarsfältet om det är så att du är sugen på att vinna det här. Tack för att du tittar på min kanal och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!